Jag har gjort otroligt många utmaningar där jag försöker äta så mycket kalorier som möjligt på en dag, timmar. Men jag har aldrig riktigt försökt att bränna så mycket kalorier som möjligt på en dag. Men nu känner jag att det är dags. Jag har rätt form inne, jag tror det i alla fall. Idag ska jag försöka bränna så mycket kalorier som möjligt på ungefär en dag, 12 timmar, cirkus där någonstans. Jag vet faktiskt inte riktigt hur det här kommer gå, men jag vet att kalorier kommer att behöva brännas. Så jag ska sluta prata nu, så kör vi igång den här videon. Glöm inte att likea och subscriba. Hej hej! Good fucking morning people! Jag har precis vaknat och idag ska vi kolla hur mycket kalorier jag kan bränna på en dag. Så jag köpte en träningsklocka som jag på mig just nu. Grejen är så här, klockan är 11.20 just nu, vilket är jävligt mycket. Jag var uppe jävligt sent igår och gjorde massa prylar. Vi kommer köra tills klockan är 00.00, så vi har ungefär 12,5 timme på oss. Det blir väldigt viktigt med en stabil frukost här nu, så det vi kommer göra är att vi kommer köra lite havregrynsgröt och lite protein helt enkelt. Kör allt havregrynet, det är lika bra. Det är lika bra va? Så välkomna hit, det här blir liksom en reverse calorie challenge. Vi ska liksom bränna kalorier istället. Så vi får hänga med på hela dagen. Till frukost kommer vi köra havregryn och lite päronkasin i tanken. Fan att alltså jag tänkte verkligen gå upp tidigare, men samtidigt så kan jag inte göra det här om jag är trött. Så jag var uppe vid klockan 9 morse, jag hade sovit en typ, och jäklar nu blir det mycket kassin. Ah, eller när jag vaknade vid klockan 8, vad fan är det klockan 9? Ah, skitsamma, jag sov typ 6 timmar, jag bara, nej jag kan inte. Det är ögonen svider och man känner att det kommer bli en dålig dag om jag inte somnar om nu. Ja, så var det kan jag säga. Oh, kolla på det här. Nice, nice. Vatten och kasin, sen blandar vi bara helt enkelt. Hur mycket kalorier är vi på nu? Vi är på 80 kalorier nu. Det här är också en grej. Jag vet ju inte hur mycket kalorier jag bränner vanligtvis på en dag av att typ bara köra träningspass och bara vara vaken och inte göra så mycket. Det där kan man ju gå och kolla upp. Jag har inte gjort det, hade jättegärna velat göra det. Och sen vet jag faktiskt inte hur accurate den här träningsklockan faktiskt är. Den kanske är skitdålig och inte visar någonting. Det är en Apple Watch 5 eller 6. Jag vet faktiskt inte, men jag beställde den för någon vecka sedan. Vi får se helt enkelt. Lite mer vatten här va? OG-gröt. Jag tänkte lite också så här, vad ska jag göra för att bränna kalorier? Vad är det bästa? Jag kommer köra ett pass på gymmet för att jag vill träna och så vidare. Och då är också grejen så här, vad är det bästa man kan träna på gymmet för att bränna mycket kalorier? Det är ju tyvärr inte biceps, triceps och hela den där, de här roliga muskelgrupperna. Det är de större muskelgrupperna vi vill få in här, och det är ju ben. Det är ben vi behöver köra på gymmet idag. Ganska mycket löpband, ganska mycket liksom så här jobbiga övningar som får det här flåset att trötta ut den verkligen. Det blir nog förmodligen mycket squats, det blir utfallsteg. Det kanske blir någon trappmaskin. Och sen ska vi göra så här mycket grejer också utöver gymmet. Ah, jag vet inte, ni får bara hänga med på det här. Och ni får jättegärna tumma upp videon om ni vill att jag typ så här ska testa sånt här igen. Kanske en par två där jag försöker bränna ännu mer kalorier eller bara, vet du vad? Varför ska det alltid vara så här? Likea videon om du vill att jag gör. Vet du vad? Gilla det här klippet om du tycker det här är nice. Annars skit i det. Okej? Okay? Det här går alltid hem. Det går alltid hem. Okej. Okay. Vi käkar den här frulen. Och sen tänker jag att vi går en promenad. Jag vet en sträcka som är rätt nice här. Ni kanske tycker att jag är oseriös som vaknar så här sent. Men jag ska bevisa för er att helvete vad jag kan bränna kalorier. Okej? Okay? Right, jag käkar frukost nu. Jag tänker att vi börjar med att gå ut och gå en promenad. Vi börjar inte stenhårt med att bara kötta. Så vi värmer upp lite här. Jag kommer att ta med mig en koffeinhaltig dryck här. Nabi King. Jag vet, mitt kylskåp är fan helt jävla otroligt alltså. Vi behöver inte kommentera det, men... We have a beautiful day here in Stockholm. Yes. Jag har dock en ganska tunn tjock tröja under. Ingenting... Vad heter det? Ingen tisha eller någonting under det. Och sen har jag bara en tunn jacka här. Så jag vet fan om det blir lite kallt alltså. Det är 9 grader ute. Men solen skiner, vi kollar. Alltså det var riktigt jäkla skön luft ute. Alltså den här solen skiner, det är höst. Blåser liksom minimalt lite lätt. Jävligt skönt. Så nu kör vi. Nu vandrar vi här. Typ en timme. Kanske lite mindre. Vi får se om det är hur bra det bränner liksom. Men let's fucking go.
Right, hörni. Kör en liten nockopaus här. Jag har vandrat ner till Finnboda nu från Nackastrand. Jag har bränt 302 kalorier enligt min klocka. Jag är väl inte super nöjd med det, men ska vara helt ärlig. Och det jag tänkt lite så här, det här blir ju en 12 timmar challenge egentligen, med tanke på att jag gick ut och började gå vid typ 12.00 eller typ så här 11.55. Så det blir ju liksom inte 24 timmar. Och mitt mål är väl, jag tror mitt mål är att bränna typ 5000 kal, kanske 6000, det har varit jävligt nice. Sen, jag vet inte hur mycket jag bränner på en dag. Jag vet inte hur accurate den här är. Men vi får se. Vi får se hur det går. All right, my people. Nu är vi hemma. Det har varit en promenad på strax över en timme. Jag har bränt 605 kalorier. Klockan är 13.12. Så vad blir det? 11 timmar kvar. Helt okej, nöjd liksom. Det var ändå bra tempo. Hur mycket steg har jag tagit då? Det lär jag kunna se i appen här. Så steg har jag tagit. Går vi in på hälsa-appen, för den klockan är kopplad till hälsa-appen. 8779 steg. Och det är ändå rimligt. För man, jag tror 10 000 steg tar väl strax över en timme, beroende på hur korta och långa steg man tar och så vidare. Så det är bra. Jag la upp en snap story och frågade liksom hur mycket kalorier jag kan bränna på en dag. Folk bara absolut inte mer än 5000 kal. Någon skrev, brände 7000 kal på Vätternrundan 8,5 timme. Så minst det får du lösa, kingen. Alltså 7000 kal. Åh herregud, den blir svår. Jag kommer göra så här. Jag ska dricka lite vatten, chilla lite här nu. Och så ska jag dra iväg till gymmet strax, tänker jag. Men innan det fick det här igår. Det här stod ute på dörren. Från Björn Borg, så jävligt nice. Och jag unboxade faktiskt den här, men jag ska visa er vad som befinner sig här. Man blev ju jävligt glad när man får kallingar, träningskallingar. Det är ju så jävla nice. Alltså det här är, om ni undrar vad en grabb vill ha i födelsedagspresent eller julklapp, eller bara om ni vill göra en kille glad, köp kallingar till en. Om man snusar, köp snus till en. Alltså det är liksom kallingar och snus. Alltså vilken jävla grej det är. Det är en enkel grej som man blir så glad över. Så nej, det är riktigt nice. De här kommer att användas. Tack som fan. Jag måste fan klippa mig. Det är helt sjukt. Alltså jag klippte mig så här mullet bara för fan liksom. Tänkte ha det en vecka. Nu har jag haft det här i, ja det är väl en och en halv månad om inte mer. Så klippa mig ska jag göra, dock inte idag. Så jag vet, mitt hår är crazy banana, därför kör vi caps. Hur som helst, jag ska raka mig nu här. Jag har kört en musche ganska ofta här. Eller ganska ofta nu senast också. Vi trimmar ner skägget lite. Vi behåller ändå en musche lite grann. Så får ni vara med på det. Får vi se om vi bränner några kalorier på att raka oss. Vad säger vi? Ska vi köra 4 mm här och så sätter vi typ en 8 på muschen kanske. Eller en sexa. Vi får se. Okej, nu kör vi. Något i den stilen tror jag blir bra. Nu jävlar drar vi tränar. Let's go. By the way, vi brände 2 kalorier på att raka oss. Det är väl bra. Go gym! All right. Vandrat lite på bandet här nu på gymmet. Det är typ samma sak som jag gjorde förut. Promenaden. Förutom att här kör jag lutning 20. Och lite högre speed kanske än vad jag gick på promenaden. Bandet säger att jag har bränt 77 kalorier. Jag har inte koll på hur mycket stod på klockan när jag började. Men jag för mig att det var typ så här 6.50. Det står 719 kals brända nu på klockan. Alltså. Jag har bränt 719 kals. Klockan är 14:15 på dagen. Det är så jävla svårt. Alltså klockan är inte schysst. När det kommer till att räkna kallt, ska jag säga. Fy fan. Det här blir svårt. Det här blir jävligt svårt. Jag ska testa trappmaskinen här nu. Jag har inte kört den här på flera år, känns som. Den här bränner ju fan mer, tror jag. Fy fan, vad nice. Nej, ska man göra det? Ja. Nej. Måste ju välja klockan vad du kör på workout. Jaha, ska jag ändra på klockan? Trappmaskinen. Exakt. Okej. Okay. Annars tror den att du typ går i en, ja. I bara går. Nej, men vad fan. Alltså det, du kommer märka nu att den kommer bränna mer. Har du kört samma alltså hela dagen? Ja, nej, så jag har egentligen bränt mer kallt. Jag tror det. Du måste se till klockan att du tränar just nu. Nej, men vad fan alltså. Skämtar du? Okej. Okay.
jobbet. Okej. Okay. Jag körde 2 minuter och 45 sekunder, jag brände 38 kals. Oj fan. Jag kör min långbrannade hud också, det är jobbigt. Men vadå? Brände jag mer kals på vanligt varet än vad den sa? Klockan. Du kan ju testa. Plus att ja, promenaden. Du hade ingen aning om att jag var på en promenad. Vad fan. Hörru, jag kanske är på 1,5 egentligen. 765 kals nu. Okej, nu vill vi då ställa in en ny träning, nytt. Jag ska köra ben idag på gymmet. Traditionell styrketräning. Kör vi. Nej, men alltså jag kan inte så tänka på det. För jag kollade på JLC, de har gjort en sån här, hur mycket kalorier kan vi bränna på 8 timmar. Och Lukas var uppe i liksom 5 lak. Kals, brända. Jag bara, fan, hur gjorde han det? Jag tror inte man behövde gå in och ändra. Alltså så här, jag har aldrig haft en träningsklocka någonsin. Jag vet inte hur de här fungerar. Så jag trodde den bara kände av på pulsen och typ så här. Jag tror inte man behövde sära in massa grejer. Men om jag har bränt mer än vad som står egentligen så är det as onajs. Skitsamma, vet du vad? Nu kör vi som det är bara. Jag ska inte hålla på och gnälla. Utfallsteg. Let's go. Like I'm Kesha, I get to the paper, boy. Extra. Fuck with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on a jet, we'll do more than just fly on it. Stand on that hill, you gon' die on it. Boom. Boom. Baby, I'm not one of them, you should try on it. Miss me with all that, I'm on it and next. Yeah. Fuck this up, I send you back to your ex. But good luck with that, this is big as it gets. Hey, okay. Let's see how you doing. 194 kalorier på 17 minuter. Här bra. Vi har kört. Jag var typ 5 sätt kanske på utfallsteg. Nu blir det squats. Och så här, jag räknar lite på det nu. 32 minuter, jag bränt 362 kals. Jag räknar på att det är ungefär 700 kalorier brända i timmen. Och det är 9 timmar kvar på den dagen. Bränner jag det så är det 6300 eller 6400 kals. Om jag fortsätter i exakta tempot. Plus att jag bränt typ 700 kals någonting innan. Så då kommer vi landa på typ 7000 kals. Kan vi få upp den här matematiska räkningen som jag sa nu precis på skärmen? Det var kul. Och kommer vi till det, 7000 kals, då är jag fan nöjd. Det är bra. Det är jävligt bra. Men som sagt, då måste jag typ träna så här hela tiden, resten av dagen. Eller typ aktivt röra på mig hela tiden så att pulsen är igång och flåser och alltihopa. Jag får typ inte sitta ner någonting och gärna inte ens stå stilla. Utan jag måste röra mig konstant i 9 timmar till. Då ska tilläggas att då räknar jag med att jag bara brände 700 kals innan. När jag förmodligen har bränt kanske 1,5 innan. Så det ska tilläggas också. Så om vi fortsätter göra det här nu och hamnar på 7000, då är det förmodligen lite mer än 7000. Nu har jag snackat jävligt mycket här. Nu kör vi skott. Green light, let's get it. I'm the future, I'm in it. Check score, I'm winning. Green light, let's get it. I just win, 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 win. I'm a 10, 10, 10, 10, 10. Hello, I'm Himothy. Det jag märker nu det är att det gäller att ha pulsen uppe hela tiden. Nu är den på 118. Den känner ju av, alltså den går ju på, jag har ställt in min kön, vikt, längd och ålder. Så det går den på tillsammans med pulsen. Så nu känner jag, nu har jag 121. När jag körde här förut var jag uppe i 170 tror jag. Så vi vill ha hög puls hela tiden. Då bränner kalsen på riktigt. Nu kör vi här, vad blir det här? 90 va? Fast dock, det är inte jättesuperviktigt egentligen när jag tänkte efter att ha hög vikt. Utan vi vill hellre göra fler sätt och få flåset, det är det vi vill ha. Vi kollar hur det här känns. Nu är vi på 170. Känns jävlar. Så nu jävlar. 171 typ. Ska testa, kommer upp i 200. Då borde vi köra typ en Steve-Rig eller något sånt. Någon kollektionsmaskin. Vi gör det sen, jag ska upp i 200 sen. Okej, vi är klara med skott. Aj jävlar. Tänker. Jag vet inte vad jag tänker. Baksida. Baksida, ja. Vi kör den. Baksida. Det finns en jävligt bra maskin för det här. Det finns ju 2 olika här. Vi har den här. Den kör ett ben åt taget. Jag tror vi kör den här. Åh oh jävlar, vad jävlar. Åh jävlar, helvete. Så jävla fantlösa. Okej. Okay. Gör man det av ösen. Ja, den här är jävligt skön alltså. Nu var det ganska lätt vikt här, men vänta. Nu har jag tränat i snart en timme här. 10 minuter kvar. 10,5 minut. Vi är på 565 kals. Jag tror fan vi kommer landa på typ 700. Fan pinsamt och bara, ja då var på 2000 kals. Och bara nice. Tänk andra det. Det är fan det jag käkar när jag dietar. Då har det inte blivit rätt. Ja, kör vi.
let me tell you a story. Once upon a time, I was this small, this fucking small. And I decided to not do cardio. I decided to eat instead a lot of food, protein and carbs and stuff. And I gained 20 kilos in the first year I started to train. People are claiming that I'm not natty. The truth is, I just ate a lot of eggs, protein and chicken and beef and stuff. And I train hard, like a King Kong. Jävla mesig! Ja, jag kan ju det. Du ser att du är dålig och liten. Säger du bara så här. Jag ska kolla ner på dig. Din lilla mes. Ja. 59 minuter och 59 sekunder. Bam. En timme har vi kört nu. Vi har bränt 678 kalorier. Okej, okay, pulsen är på 177. Det är bra. Drink some water med sand. Alltså, jag ska berätta en historia om den här cykeln. Typ ganska exakt en sån här cykel. Jag skulle testa på hur Linköping Hockey tränar. Liksom på, med deras fys- och styrketräning. Så deras fystränare bad mig att hoppa upp på den här cykeln. Jag skulle köra 20-10 om det var 10-20. Så man kör i allt man kan. Alltså allt du kan. Med armar och ben i 20 sekunder och sen vila 10. Och sen kör du 20 sekunder till. Och så är det 8 sådana sätt. Jag var så nära på svimma och spy. Det var ordet. Allt bara snurr runt där. Jag fick världens huvudvärk. Och det satt i kanske en halvtimme. Så det värsta känslan jag fått på ett gym liksom. Hemskt var det. Och jag sa, jag kommer aldrig mer sätta mig på sån här cykel. Och nu 3 dagar senare sitter jag här. Lite komiskt. Vänta, förlåt. Har du ändrat i klockan? Fuck. Fuck. Vad är pulsen på nu? 122. Okej. Okay. Jävlar, 180. 180 kalorier? Nej, 180. Ja, puls. Puls. Men hur mycket jag var uppe i när jag valde mig i Linköping? 300. Varför slutade den? Det blev jobbigt. Det skiter väl jag i. Ja, men alltså, jag vågar inte få den här chansen som jag hade förut. Kör nu. Fråga inte då den här dagen, förstår du? Gör det. Okej, okej. Nej, men alltså på riktigt. Du kommer se sen i videon. När det släpps. Om du ser på det. Hur dåligt jag mådde där. Kolla in på Godare. På deras YouTube-kanal. Kommer släppas i början av december. Då får ni se mig. Må som alla sämst. Jag tror aldrig mått så dåligt på kamera. Kör du på avkränges? Nej. Är det flashbacks? Faktiskt. Jag måste vila lite. Fan vad jag är på mig. Jag bränt 34 kals. På det där. Fy fan. 3 minuter, det är asdåligt. Okej, jag är inte klar. Där flög snorren iväg. Det här var ingen kul alls. Kan ta mig, jag mår illa. Jag orkar inte. Jag mår illa. Jag har typ, alltså varit på gymmet i snart en halvtimme. Eller inte på en halvtimme. Kan inte bara gå ut och gå, men jag ser ljus ut och fint värre. Igår då. Ska vi gå ut och gå? Hur mycket bränner du på idag? På 13 minuter nu har jag bränt 150 kals. Det är ingen wow. Men jag måste fan. För första klockan är 4:15, jag ska käka lunch. Jag tror jag behöver lite mer koffein. Och någon mat. Ett ajt matställe precis utanför här. Som jag tänker att vi ska gå och gnaga lite. Vad säger de? Gnaga lite. Och en fin promenad. I det trevliga vädret. You hear me? Typ ganska exakt 1000 kals brända på inne på gymmet här nu. På 1 timme och 19 minuter. Eller 1 timme och 30 ungefär. Det är okej. Okay. Jag är så jävla arg för att inte jag räknade rätt på promenaden. Och typ egentligen säga vaknade typ. Inte för att jag tränade när jag vaknade, men vi fattar. Fan. Sabaydi, här är restaurang. Ja, här ska vi in och käka en... Jag vet inte fan vad vi ska äta. Jag äter en gång. Fick den här jävla portionen. Ja, kliv in. Och de kör en pad thai med entrecote istället. Okej, här. Det kan vi välja. Ja, vi kör en pad thai med entrecote. Jag har fan aldrig testat det. Så kör jag. Så kan jag. Ja. Har du snus eller?
Men jag har den. Jag kan springa och hämta. Fan alltså, jag är så jävla nojig att det ska gå till helvete där. Fan. Det här är inte bra den. Det här... Vi tar lite statistik sen på kontoret. Vi behöver, alltså jag behöver liksom en alpsig presentation. Jag löser den. Kan du lasa en sån? Ja, det kan jag. På tvn där. Det har varit jävligt nice. Gäller att bränna kalorierna. Var det 50 kals? På 8 mynt? Det är för att vi har stått stilla. För jag satt där i 10 sekunder. Kommer Siri igång, jag är Siri, jag vill inte prata med dig. Alltså så här, det gäller att alltid vara aktiv. Alltid aktiv. Min puls är uppe i 151 där. Vilket är helt okej. Alltså man vill hålla sig, alltså mellan 150 och typ 170 är bra. Under det bränns inga kalorier. Det är det som är grejen. Vi vill bränna 100 kals på 10:e minut. Alltså vi måste ha det. Alltså det kommer inte bli några kals annars. Hur fan kan det bara vara så? 1634 kals idag. När jag klämmer på gymmet var det 700. Så jag bränner typ 900. Så jag klämmer in på gymmet. Det är helt omöjligt. Eller är det bara det? Säg något. Säg något. Jag har precis fått in käket här nu. Det är bara en pad thai med entrecote. Brukar ofta köra kyckling. Vet du vad, det här ser faktiskt jävligt gott ut. Så här nice såg det inte ut förra gången jag käkade. Då tog jag kyckling, men alltså det här ser riktigt bra ut. Nu ska vi testa då. Jag tror att det är jävligt varmt, men vi är inte fega för lite värme va? Holy macaroni bro. This shit is good. Jävligt bra alltså. Jag tror det är viktigt att ladda upp med mer kalorier också. Vi kan inte bara bränna kalorier, för jag tror vi kommer orka bränna mer kalorier genom att äta kalorier också. Så vi smäller oss här, njuter lite. Men som sagt, det var jävligt trevligt. Jump in! Jag bränner inte mycket kalorier om. Nej, jag vet. Okej, planen nu är att dra till kontoret. Typ gå en promenad, är väl tanken. Uff. Måste få pulsen, det är det. Ligger på 110 nu. Det är sjukt dåligt alltså. All right, vi kom precis till kontoret här nu. Och här är det väl egentligen bara att lämna väskan, på min väst, ut och gå medan det är sol ute. Jag börjar bli jävligt orolig för kalorierna alltså. Helt ärligt, jag börjar bli orolig att det här kommer gå riktigt dåligt. Klockan är 17:11 nu. Alltså Siri, nej, jag vill inte prata med dig. Totala kalorier bränt idag hittills är 1901 kalorier. Och då är det inräknat med att jag räknade fel i början. Så egentligen kanske 2000 någonting. Skitsamma, jag kommer... Oh, jag kan inte släppa det, men skitsamma. 1900 på just nu. Jag vill bränna 4000 kalorier till i alla fall. Då har jag bränt 6000. Där någonstans börjar jag känna liksom, fan bra jobbat liksom. Så ja, nu ska jag sitta och babbla. Nu ska vi ut på en promenad. Häng med! Tio tusen steg ska vi gå så här nu. Passan. Let's go. Så, jag råkar ta med en tom snusdosa på en promenad. Jag springer tillbaka alltså. Vad ska jag med den här? Fan! Yeah! Jag behöver en prilla där. Jag har ingen. Skämtar du med mig? Skämtar du? Du ljuger! Kolla alla mina fickor sån. Vet du, nu rådagar vi. Ja. All right. Nu ska vi se då hur mycket kals vi har bränt. Vi går in och kollar det. Jag tycker lättare med appen här bara. 2180 kalorier. Det är... vi kör på. Klockan är 17:45. Jag har ändå gått en bit här nu. Jag ska se hur mycket steg jag är på idag. 16 300. Alltså det är det. Och styrketränat ben i 1,5 timme. Och jag är på 2... Alltså det, hör du, det stämmer inte. Det är helt omöjligt alltså. Alltså jag har bränt en tredjedel av kalorierna. Jag vill bränna. För att vi ska sätta oss och räkna lite på den. Det är... Så du får en... rättvis räkning. Nu mår du bara dåligt vad ser du siffrorna. Jag vet, jag mår skitdåligt, men jag vill inte hålla på så här bara. Ja, jag bränt 4K, men egentligen är det 5. Nej, jag vill inte så, men det är ju så det är faktiskt i det här fallet nu, men ja. Shit happens, bro. Nu är jag en glad man igen. Eller vänta. Nu bränner vi 10,000 kalorier. Okej. Nu har vi varit ute och gått ett tag här. Ändå försökt tagit liksom, men snabba steg helt enkelt. Jag har bränt 2578 kalorier på hela dagen idag, hittills. Jag tycker det är jättekonstigt. Vi kollade igenom precis lite på JLCs video när de försökte bränna så mycket kals som är det på en dag. Då brände Jonas 2500 kalorier på ett gympass.
Och jag har bränt 2580 kal sen idag på 21 737 steg. Får man med det eller? Och ett hårt gympass. Alltså, och liksom den här jävla cykeln och grejer. Jag har bara bränt 2,5, 2,6. Alltså, det är jätteweird. Jag tycker det verkligen, verkligen borde vara med. Så jag fattar liksom inte om det är något som är fel. Men skitsamma, nu går vi in och käkar. All right, hörni. Här har vi en riktigt smaskig matlåda. Med lite köttbullar och potatis och grejer. Och ni kanske undrade, jaha, när gjorde du den här matlådan, Samuel? Jag tänker att vi backar bandet några dagar. Så först väljer jag då att skapa ett konto. Helt enkelt, så vi loggar in. Här kan vi välja vad vi vill ha. Kött och grönt, familjevänligt, vegetariskt, snabbt och enkelt. Jag kommer ta snabbt och enkelt. Proteinpackat, bara tid vill jag ha. Och nu håller HelloFresh på att bygga ihop en liten påse som de tror kan passa mig. Perfekt för ett par eller det som gillar att förbereda för maten. Okej, hur många sitter runt middagsbordet? Jag kommer ta två. Hur många måltider vill du ha varje vecka? Vi kommer köra tre. Här kommer upp lite leveransuppgifter. Då skriver vi in det här. Vi har valt att de ska lämna mitt paket, eller paketmaten då helt enkelt, med paketet då, utanför min dörr. Okej, här har vi då beställningsöversikt. Tre måltider för två personer, sex portioner för 91,67 kronor per portion. Sen kommer vi skriva in koden HELLOSAMPE. Bam! Rabattkoden. Nu har vi då 56,67 kronor per portion. Och där, mina vänner, nu har jag beställt tre olika måltider. Nu behöver vi bara vänta några dagar på att det här ska komma hem. Sen ska vi laga en av måltiderna tillsammans. Så får ni se vad det blir helt enkelt. Så vi ses om några dagar. All right, några dagar senare. Nu har vi fått vår låda levererad. Allting håller flera dagar, så det är asbra. Jag har tre olika rätter här. Idag kommer vi göra en rätt och vi kommer köra på köttbullar med potatis och brunsås, lingon och lite gurka. Jag är ingen mästare på att hacka gurka. Det vill bara göra något sånt här, eller? Det är inte så noggrant. Så, sen ska vi ha vitvinsvinäger här då. Kör den här, för kniven är så vass. Nu ska det här då få gotta till sig så att den blir lite... Så den blir picklad då, helt enkelt. Väldigt trevligt. Jag tror vi kan ta en sked också och röra runt bara så att det gojsar till det överallt här då, helt enkelt. Det är nästan så att potäterna får hoppa i plurret nu, eller vad säger ni? Koka potatis i 12 till... 15 minuter. Så länge hackar vi schalottenlöken här då. Börjar klia lite ögonen här snart, känner jag. Sen hackar vi till den bara så här lite extra i slutet. Bara liksom en final touch. Ska du blanda här då i en skål. Lite salt ska vi ha också. Sen ska vi ha lite ströbröd. Jag kommer bara freestyle här. Så nu ska allting bara gojsas ihop här då. Sen ska vi göra bollar av det här. Det här blir ju då våra köttbullar. Det vi håller på med här. Uff, det här blir nice. Jag tror det blir riktigt trevligt faktiskt. Det var väldigt, väldigt länge sedan jag gjorde egna köttbullar så här. Så där gör ni, på med pannan. För nu ska faktiskt köttbullarna få bada lite. Vi skickar in dem helt enkelt. Så, så, så. Här får vi då i oss, det är 701 kalorier per måltid. Det blir två måltider här. Så det är nice. Och vi får i oss 31 gram protein. Det gillar jag. Det är en väldigt bra måltid vill jag ändå säga. Time gick precis. Potäterna är klara. Köttbullarna, de badar vidare. De här vill vi ska bli genomstekta, självklart. Så där, mina vänner. Nu är vi faktiskt klara här. Så nu lägger vi upp köttbullarna här. Så resten av köttbullarna kommer jag faktiskt göra en matlåda av. För jag kommer faktiskt göra en video som ni kollar på just nu. Där jag ska försöka bränna så mycket kalorier som möjligt på en dag. Så det kommer vara en matlåda till mig under den dagen. Som jag snabbt bara kan värma upp då helt enkelt. Så jag kommer skicka ner lite potatis här också, så jag har det. Så där, lite gulligt. Det har varit en väldigt liten låda här nu, men det borde väl få plats här tror jag. Så, sen ska vi ta lite av våran picklade gurka här. Skicka ner den så. Nu ska vi faktiskt göra brunsåsen här då. Fy fan vad gott. Lite brunsås där. Och nu till det kanske viktigaste momentet. När kocken ska smaka hur det här faktiskt är. Nu har vi lite av allt. Mm. Ja. Det här var på riktigt väldigt, väldigt gott. Tog mig 28 minuter att göra allt här.
Så det gick fortare än vad pappret sa. Otroligt smidigt recept att följa. Om du är dålig på att laga mat så lovar jag att du kommer kunna följa receptet. Vill du få lite variation på din mat och testa HelloFresh så har jag en rabatt som ger rabatt på 1359 kronor på dina fem första kassar. Länk till det finns i beskrivningen eller så kan du skanna QR-koden på skärmen just nu. Det här var riktigt bra. Väldigt, väldigt bra. Ja, men du vet hur det är liksom. Man kommer hem från kneget, kanske efter träningen. Man vill göra någon mat, men man pallar inte. Man kanske inte vet. Det här är skitsmidigt. Väldigt nice. Man får allting verkligen framlagt i den. Och här, gott folk. Här har vi maten. Nu är den klar. Det var bara en snabb liten mikro på den. Och nu ska vi käka. Nu är det här förmodligen väldigt varmt. Det var det. Men väldigt, väldigt gott också. Så just nu håller jag på att samla lite energi. Ska käka med köpbullarna, potatisarna. Dricka ett glas mjölk och sen tänker jag att jag måste dra till gymmet igen. Det blir det. Nu är det mörkt ute, det är ganska kallt. Det är höst liksom. Så klockan är 18.48 och jag är på 2649 kalorier. Nej! Hur? Jag har fan aldrig känt mig så dålig. Alltså på riktigt. Jag har aldrig känt mig så dålig på liksom så här utmaningar jag gjort. Hoppa. Mm. Och om du inte bränner minst 7000 kalorier så är det dålig och grejer, skriver folk. Alltså what the fuck, jag kommer aldrig komma dit. Vet du vad? Adrian bakom kameran, han kommer hålla en presentation snart. Och den är väldigt viktig tror jag. Det kommer behövas. Nu ska jag äta. Hej. Hej och välkomna till dagens presentation. Idag ska vi prata om det här. Basal ämnesomsättning. Kul att vara här, tack så jättemycket. Vad fan är basal ämnesomsättning? Vet publiken möjligtvis? Jag har ju hört det förut. Jag antar att det har någonting med hur mycket jag bränner bara av att inte göra så mycket. Du har helt rätt, Samuel. Så vi kan säga, basal ämnesomsättning, eller BMR som förkortas, är den mängd energi per dag, tidsenhet i vila som en person behöver för att upprätthålla kroppens funktioner. Som att bara ligga och pilla sig i naveln. Det är egentligen de kalorierna du bränner av att inte göra någonting på hela dagen. Så lite fun fact, vad kan ett toalettbesök bränna? Om man gör nummer två på toan, 5 kalorier? Mellan 30 och 60 kalorier. Nej. Om man gör nummer två? Ah, nej! Aldrig! Så du menar att jag kan bränna typ 50 kals av att skita? Du är ju as-OP. Man gör ju saker varje dag som man aldrig tänker på att det faktiskt bränner kalorier. Alltså nu, man bränner kalorier på att käka också. Det här sker ju mycket i dagarna. Hur många kalorier tror du att en fjärt bränner sig av? Vad fan är det här? Det är bara Det är lite fun fact. Okej, 2 kalorier tror jag. 0 kalorier. Nej! Och jag vet inte om jag håller med detta. Men enligt min research så slappnar ju kroppen av när man lägger en fis. Det här är intressant. Vad tror du, Samuel? Ja, 0 antar jag. Det var då. Det är jättekonstigt om man bränner kalorier av att ha en pryl i munnen. Man vet inte exakt, men det man vet det är att snus innehåller ju oftast nikotin. Och nikotinet ska ju ha någon form av påverkan. Det ska troligtvis öka ämnesomsättningen. Att nikotinet gör så att du förbränner mer. Men man vet inte exakt. Men nu kommer vi till det som är mest intressant. Samuels basala ämnesomsättning. Vad kan den ligga på? Och då ska vi använda oss något som heter Harris-Benedict-ekvationen. Där man använder vikt, längd och ålder. Så om vi tar då Samuels vikt, 92 kilo idag. Längden, 184 cm. Jag är 1,83. Då skriver jag fel här. 1,83. Du är 1,84 idag, okej. Kan vi komma fram till det? Ja. Ja. Ålder, 24 år. Det stämmer ju, eller hur? Så ja, den här Harris-Benedict-ekvationen utgår i så fall från det här 88,362 plus då, ja, det är mycket siffror här liksom. Jag kan inte säga varenda siffra. Men ekvationen har ni i alla fall, om ni vill räkna. Men det är, man gångar vikten, längden, åldern, plus ihop alltihopa. Hur mycket, Samuel, tror du att du förbränner av att bara ligga och pilla dig i naveln ett dygn? Det står ju där. Det står ju 2067. 2068 kalorier. Av att inte göra någonting. Om du bara ligger ett helt dygn, pillar i naveln och du, ja men generellt bara, du äter vanlig mat liksom. 2000 kalorier. Ungefär. Ja. Det var mindre än vad jag trodde. Ja, och grejen är, ja, det där tar jag inte den här klockan upp. Bara för att förtydliga, eller hur?
För den här klockan räknar endast på kalorier som jag bränner av någon typ av träning. Sen är ju frågan, vill du räkna med det här? Eller vill du fortsätta utan det? Jag väljer nog att inte räkna med det här, för det känns som att det här är självklart. Men det kan ändå vara kul, alltså så här, med tanke på, vad är jag nu då? Om vi trycker här. Jag är just nu, as we speak, på 2853 kalorier. Så egentligen så är jag på 4800 typ någonting. Det är vad det är egentligen på. Men jag har tränat, bort 2853 kalorier då. Jag känner mig så jävla dålig. Jag har aldrig känt mig så dålig som jag gör just nu. Jag skämtar inte. No cap, jag är inte gjord för det här. Jag tror jag är gjord för att äta kalorier och inte bränna kalorier. Jag tycker att du ska ut och springa. Alltså det är, vad jag har kommit fram till så, alltså ut och löp, det är det bästa sättet. Vi pratar själva om det. Håll en hög puls så länge som möjligt egentligen. Ja, det här var fan värre än vad jag trodde. Jag kommer göra så här nu, klockan är 19.26. Jag kommer dra till gymmet igen. Jag kommer köra högsta lutningen på bandet och stå där så länge det krävs. Tills jag är på typ 4000 kalorier. Sen får vi fan se vad klockan är och vad jag gör. Alltså det här, varför kommer Siri igång hela jävla tiden? Jag kommer inte ens åt knapp. Jag säger det! Hon behöver öppna. Prata aldrig med mig igen. Aldrig igen. Det som stör mig mest här, eller stör mig, det jag bara, jag fattar inte. Det är hur Jonas från JLC brände 2500 kalorier på ett gympass. Och jag brände det typ på 21000 steg och ett gympass. Det går inte ihop. Jag tror jag väger mer än han, det måste jag göra. Jag är väl en större man än Jonas tror jag. Okay. Vilket betyder, är du större så bränner du mer också. Förstår jag menar? Så jag förstår bara inte hur jävla dålig jag kan vara. Eller jag blir arg alltså. Vet du vad? Nu drar jag till gymmet. Vi ses där. Hej. Nu jävla drar vi till gymmet igen alltså nu. Jag är så jävla förbannad alltså. Jag kan inte vara så här dålig. Nej men alltså det händer liksom inte. Man kan vara dålig men man kan inte vara så här jävla dålig. Kör vi. Let's go. Kör vi ett nytt gym här då. Körde gymmet förut, då kör vi Nordic. Och nu ska vi kliva in och stå på det jävla bandet. Nu jävlar. Den fucking fastnar. Jag var med om exakt det här för typ 2 dagar sedan. Vi ska så köpa någon mer. Nej men du skojar. Jag blev precis lurad på 52 spänn. Ja, hela grejen är att jag glömde min vattenflaska på kontoret. Så ingen vattenflaska och jag ska bränna en jävla massa kalorier på löpande. Det är ingen vatten, vad fan ska jag göra? Och det är obemannat i personalen. Kul. Oh. Nej. Yes. Den buggades ur, men den här är fortfarande fast. Okej, okay, nice. Det löser sig. Jag fick ut båda på något jävla sätt. Nu kör vi. Hörrni, jag har precis bränt 704 kalorier. Jag har sprungit, jag har gått snabbt. Jag har haft högsta lutningen. Jag vill komma upp till 1000 här, känner jag. I alla fall. Jag ska vila lite nu. Och sen bränna av typ 300 till. Sen kan jag nog lämna det istället. Fy fan. Alltså jag kör i tjock tröja och långbyxor också. Alltså jag lökar så mycket. Oh. All right. Jag tänkte testa någon sån här cykel nu. Är jag dum i huvudet, eller? Ingen cykel går igång. Alltså jag har ingen aning, jag brukar inte köra de här så jag vet inte fan. Jag vill bara ha någon variation men vi får väl gå tillbaka till löpandet antar jag. Jag ser ett nytt löpande här nu. 300 kalorier till ska jag bränna här. Då har bränt 1000 på gymmet. Till och med mer för jag satte på så här nedvarvningsgrej nu på klockan. De bränner ju också kalorier efteråt för pulsen är fortfarande hög. Så jag har bränt 74 kalorier nu på exakt 6 minuter nu. Och att bara varva ner, så det är jävligt bra. Men nu köttar vi. Fem kalorier brända där. Så typ ganska exakt
1000 kallt. Brända på gymmet. Fy fan. Jag är inte gjort för det. Åh! Jag börjar få ont i huvudet. Jag börjar få riktigt ont i huvudet nu. Jag börjar med snus, tror jag. TSM undrar. Skillnaden nu. Nu brände jag kalorier faktiskt mycket, mycket fortare än förra träningspasset. För att jag faktiskt körde det som bränner mest kalorier. Och det är springa slash liksom gå fort i hög lutning. Det vill få upp pulsen. Min puls som max nu när jag var där inne var på 195. Och var väl i snitt på kanske 188-189. Det gick så jävla fort. Alltså jag tror jag kanske var inne på gymmet i 40 minuter. Och brände liksom 1000 kalorier. Alltså jag tror jag aldrig har bränt så mycket på ett pass. Känns inte det. Och jag tischar under det här. Jag är så jävla lökig, så klibbig. Det är helt sjukt alltså. Men totala kalorierna kan vara roligt att kolla. För det första är klockan 20:47. Och totala kalorierna vi ligger på just nu är 4400. Det börjar ändå närma sig någonting i och med att klockan också är 20:47. Vi har ju typ 3 timmar kvar. Vi är upp till 6000 kallt. Och vi kommer faktiskt lösa det, jag tror det. Men det är bra, nu drar vi tillbaka till kontoret. Jag ska försöka resta lite nu. Jag har på det här. Men Siri, alltså jag orkar inte att Siri ska komma igång nu. Jag har haft igång det här stretchingläget nu ungefär en kvart. Och jag har bränt 217 kalorier på det. Men det är bara för att pulsen fortfarande är liksom hög. Eller nu har den gått ner. Alltså Siri kommer igång igen. Det där är helt sjukt. Av att bara liksom pulsen fortfarande är hög. Man efterbränner helt enkelt. Det är jävligt bra. Men jag ska vila lite nu. För jag kommer fan dö annars, känner jag. Och sen så kommer jag försöka ta på någonting snart igen. För så här, klockan är 21:04. 3 timmar kvar ungefär. Jag tror fan vi kan ändå komma till en respektabel kaloribränning idag. Jag känner fan det på mig. Det är bra. All right, hörni, just a cam. Hopp på kontoret och typ 40 min, kanske en timme, jag vet inte. Och nu börjar faktiskt klockan närma sig ett slut. Och jag måste hitta på någonting ASAP för att bränna de sista kalorierna. Jag kommer inte säga vad jag ligger på nu. Jag vet. Ni vet inte. Och ni får se när vi är klara. För vi är inte klara än. Okej, okay. Så det som kommer hända nu, gott folk. Det är att klockan är 22:46. Jag ska ut och springa. Jag vet, det låter helt sjukt. Det är lördag, klockan är 22:46 och jag ska ut och springa. Om en timme och en kvart så är tiden ute. Och vi har kalorier att bränna, kan jag säga. Och om vi avslutar på där vi är nu, då kommer jag bli jävligt missnöjd. Så jag kommer lämna den stora kameran hemma, för jag kan inte ut och springa med den. Det kommer inte gå. På med jackan, jag kommer filma lite med telefonen. Och ja, på med lurarna och sen så kör vi. Whatever it takes, 5% som Rich Piana en gång sa. Rest in peace. Nu fucking springer vi. Right. Jag sprungit till Kvarnholmen nu. Jag måste vila så jävla dåligt kondis. Det är 1,5 kilometer. Fan, jag jobbade. Min puls är bara på 175. Jag fattar inte hur ni inte kan vara mer. Det var ju mer när jag körde på löpbandet på gymmet. Jag vilar 20 sekunder till. Ska ta en piss här i skogen också. Så springer vi, eller fortsätter vi. Let's go. Okej, se att det där. Ni ser den där loggan, va? Dit. Dit ska jag sen. Det har jag bestämt mig nu. Emmet. Vad gör du? Jag börjar undra vad fan jag håller på med. Liksom äta så här 20 000, 25 000, 30 000 kalorier på en dag. Vad det är helt märkligt. Nu ska jag bränna liksom. Ja, inte såna summor då, men man mår ju inte kinga det här. Nej! Min klocka är fucking... Nej. Min klocka dött. Hur står batteri? Du fucking driver med mig. Nej, när händer det här? Den trackar ingenting. När klockan är död. Sa min brorsa till mig. Så jag måste
Nej, vad nice. Nej, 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 nej. Ladda nu för fan. Ladda. Hur som helst. Det kan inte ha varit död länge när jag kom in vid porten. Så jag hade sprungit i alla fall 4,3 kilometer. Står dock inte mycket kals man bränner när man har löpning på klockan. Så jag vet faktiskt inte. Vi får kolla på hur mycket det är. Men 23, 28. Jag har inte duschat någonting idag. Jag har typ inte känt att det är värt. För alltså vadå? Träna, vila en liten stund. Träna, vila en liten stund. Det är så här. Men okej, okay. Jag väntar tills klockan har alldeles upp lite grann. Och sen kollar vi vad det står. Men jävligt onajs att den inte räknar nu. Alltså jävligt onajs. Fuck. Fick precis klockan att börja funka. Tog typ... Ja, tog det. 6-7 minuter. Det är en halvtimme kvar. Jag vet inte fan hur mycket mer jag kommer orka göra. Eller hinna göra. Vet du vad? Jag ska skotta lite här. Mm. Jag ska bara köra knäböj. Nu kör vi. Med mig på tre. Okej, okay. Är ni med mig? Jag vill se 50 skott här då. Är ni med mig här nu? 50 skott vill jag se. Den som gör mindre, den är en jävla noob, okej? Okay? Vi vill inte ha noobs här inne. Nu kör vi, 50 skott, ja! 1, 2, 3, 4, 17, 18, 19, 28, 29, 42, och 43, ja. Och 44. 45, 49, 50, så gör man alltid en extra. Ja! Min puls kom upp på 100. Åh, vad knappt jag fick, helvete. 160 kom min puls upp i. Ah, fy fan hörni. Fuck det här alltså, helt ärligt. Varför ska jag jobba om vi gör det här? Varför ska jag behöva bränna? Ah, jag vill inte. 23, 59. Åh, fy fan hörni. Okej, okay, nu jävlar. Ska ni få höra här. Jag landade på 1563 brända kalorier från all typ av träning jag har gjort idag. Ska jag vara helt ärlig, jag är verkligen inte nöjd. Men så här, det är inte superdåligt. Det är 5163 kalorier. Det känns som att jag hade kunnat gjort det här så mycket bättre. Nu körde jag 12 timmar. Jag började klockan 12. Sen var det ett uppehåll där mellan 12 och typ 1 eller vad det var. Det var väl typ när jag var hemma efter jag hade varit ute och gått promenaden. Och sen åkte till gymmet och så vidare. Som sagt, jag är jävligt missnöjd. Men det är så här, det hade kunnat varit värre. Jag är fan gjord för att äta och inte bränna kalorier helt enkelt. Så därför ska vi då köpa mat. Min alltså riktiga filmkamera, den dog när jag var vid Donken. Jag filmade liksom när jag beställde och när jag hämtade maten och grejer. Och den bara fucking stendog. Och nu står det att minneskortet är korrupt och grejer. Jag är livrädd för att allt jag filmat idag är borta. Men... alltså ja! Vad gott. Så nu filmar jag med telefonen. Så jag hoppas att man ser mig. Men de här iPhonesen är ju så bra nu för tiden. Så man skulle kunna bara filma en hel video med den nästan. Men hörni, nu drar jag klockan på mig. Men det jag kom fram till idag är att allt handlar om puls. Du ska ha så hög puls som möjligt hela tiden. Det går ju liksom inte. Alltså, det är klart det går, men jag tror det bästa är att bara springa. Bara springa, springa, springa hela tiden. Fast det jag brände mest kals på idag, det var löpbandet. När jag hade hög lutning och gick ganska fort. Fy fan vad jag lökade. Fy fan vad hög min puls var. Och jag, vilket betyder att jag brände mycket kalorier. Det tar jag med mig. Men... så här ligger det till. Klockan är 00:25 nu. Jag ska upp om 6,5 timme. Jag ska gå till Leksand, filma lite med en annan kanal. Det kommer bli jättekul. Det kommer ut på Godares YouTube-kanal som jag pratade om förut. Kolla gärna in det. Vi filmar 5 avsnitt. Det är SHL-tema och matlagning. Skitkul. Jag ska upp svintidigt imorgon. Jag har inte packat någonting. Så jag kommer behöva smälla i med det här. Ta en dusch, packa, gå lägga mig. Oh, jag vet inte hur många timmar sen det blir, men det blir inte mycket. Skitsamma då. Det kommer massa andra roliga videos här nu. Den här månaden. Och i början på november. Och i november kommer också jävligt feta grejer. Hoppas ni taggar på det. Jag bara säga tack till alla som kollar. Det är jag tackade faktiskt. Så, tack till alla som kollar på alla videos verkligen. Och prenumererar och like och så vidare. Jag menar, jag har gjort det så jävla länge nu. Och folk hänger fortfarande kvar. Det är så jävla kul. Så, genuint stort tack. Och... ja, jag kanske inte var så jävla bra på att bränna kalorier. Äta kalorier, det kan jag fan göra. Så med det sagt, nu ska jag njuta av min måltid. Tack och godnatt. Tack för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera. Det uppskattas otroligt mycket. Så hörs och ses! Hej!